Den där tofoten, just det. Tack, Rosa. 1952, hörni, fick jag äntligen gå på min första skoldans på Amiralen. Skoldanserna innan, och när jag tittar mig omkring här, så tycker jag känner igen många. En del som jag har bedansat i latinskolans gymnastiksal. Och vem spelade där om inte Östen Warnerbring? Mm. Och den nya era kom in när det blev skoldays och vad det nu var för någonting där som avbröt den här storbandseran. Men som sagt, det var ju Amiralen som gällde och Harry Arnolds storband. Skapat honom mitt under brinnande krig 1941. Han ledde orkestern stående där framme med sin altsax fram till 1949. Då han återvände till Stockholm för att skapa det världsberömda radiobandet. Men som sagt, 1952, oj, det var någonting det, hörni. Den gången leddes det ju av Knut Johansson som även spelade fiol. Det var till det där tangonumret. Och vid pianot satt Staffan Åkerberg. Och mina damer och herrar, vem satt vid trummorna? Elon Arenhill. Jag säger det är bra. Det är skönt att ha kompetent folk i salongen. Som sagt, det var en fullkomligt berusande klangvärld det där med storbandet. Jag dansade bara varannan dans. Får jag bara sitta och lyssna till det. Flera gånger senare genom åren så gick jag dit. Jag tror det var några onsdagkvällar. Bara för att lyssna och insupa alla dessa fantastiska klanger och dessa makalösa arrangemang. Nå, ikväll får jag det igen. Gissa vad vi nu får. Neil Hefti, han som är en av de stora leverantörerna av storbandsjazzarrangemang och kompositioner. Hans The Coffee Song, och där ska Petri Soikkeli sjunga. Och det är ju rätt roligt, Tony, att se sig omkring och konstatera att Petri en gång hos mig på Musikhögskolan. Och det gjorde du ju också för 40 år sedan. Det var då det. Och han sa till mig, du... Du ser ju likadan ut som då, och då sa jag, hur fan sa jag då ut då? Ja. Neil Hefti, The Coffee Song, där Petri Soikkeli sjunger. Och därefter händer det Mancinis ledmotiv, inte till Rosa, utan Rosa Panton. Varsågoda! Och ni hör att orkestern behöver ju ingen dirigent. Nej, den slås in perfekt. Varsågoda! Find those extra cups to fill. They've got an awful lot of coffee in Brazil. Well, you can't get cherry soda, 'cause you got to fill the quota. And the way things are, I bet they never will. They've got a zillion tons of coffee in Brazil.
no tea or tomato juice, you'll see. No tomato juice, 'cause the planters down in Santa's all say no, no, no. Well, the politician's daughter was accused of drinking water and to find a great big $50 bill. Why, they got an awful lot of coffee in Brazil. Well, you date a girl and find out later she smells just like a percolator. Her perfume was made right on the grill. Why, they could percolate the ocean in Brazil. When their ham and eggs need savor, coffee ketchup give them flavor. Coffee pickles way outsell the till. Why, they put coffee in the coffee in Brazil. No tea, tea, or tomato juice, you'll see. No potato juice, 'cause the planters down in Santa's all say no, no, no. So you lead to the local collar, serving coffee with a crawler. Well, Dunkin' doesn't take a lot of skill. Why, they got an awful